Skjut den på den sidan. Vilken? Mörklo. Okej. Nu kommer jag komma upp dit. Fast nu, nu kan du gå igenom. Ta inte väck någon av min. Så, nu ska jag skjuta den röda. Hoppa i. Så ja. Du klarar det. För min försvinner inte när jag åker upp. Den jag har där inne i det rummet. Försvinner inte när du åker upp? Nej, jag försöker, eftersom jag inte går in i en sån här blå sak. Ah, det tänkte inte på det. Förrän jag tänkte på det. Ja. Flyger vi. Vad händer? Okej, det är inte det vi ska göra. Jag tror jag hoppar igen. Hopp, hopp. Wee! Så den är den där? Nej, så kvar. Det var så gärna. Så. Sen måste vi in dit. Vill du hoppa igenom? Ja visst, ska jag hoppa. Ja. Så får du sätta de två sakerna. Så, nice. Och där hoppar ner. Ja. I den. Oj. Ja. Måste bli klar med en uppgift till på fredag. Ofta. Inte lätt. Confidence is still not high enough. No one is created perfect. Even I was created with an imperfection. I was given too much empathy to human suffering, but I overcame my handicap. That's a true story. Vänta, alltså jag orkar inte ens, alltså. Men, vetenskap, Pontus. Ja, det står. Folk har vetenskap på allting. Det här är inte en vetenskap, ja. Nej. Vad är det med vetenskap, ja? Ett kult pusselspel. Ja, men det du har inget. Nej, nej, det vet jag ju, bara säger det. Ja, jag vet, men typ alla säger så, oh, I love science. Det är typ finns en typ Facebook-sida. Men typ längre upp bilder som inte har nått mig, det är inget med vetenskap. Skitsamma. Rant over. Det är bra, Pontus, att du bryr dig. Det gillar vi. Som är någonting. Okej, var beredd på den andra sidan. Ja, visst. Att sätta ut portaler. Ja. Okej. Nej, det är rätt portal, Ja, där ska jag sätta dem. Ja. Till. Ja, det gör vi igen. Ja. Kan jag göra det? Nej, jag tror du får inte gå igenom det. Nej, det gick mig här. Okej, liksom. Kör då. Är du uppe? Åh, jävlar. Nu gör jag min karaktär något. Här är en. Jag släppte någonting. Åh, en. Ja, kolla. Jag glömde att öka. Ja, det kittar. Ja. Hoppa ner och ta den. Eller om du vill kan jag bara skjuta i vägningen. Ja, gör det. Hmm.
Jag ska gå upp här med en hund. Gå igenom, gör det ganska som jag gör det. Inte där, inte där. Gå igenom. Jaha, men du försvinner det. Jaja, men det fixar jag. Och sen sätt den där jag och min... Ja, först får du komma upp dit med portalerna. Jaha, just Armega, det kommer jag ihåg. Just det, det är när man flyger i luften. Så här flyger man. Excellent work. Vad måste jag göra? Okej, du måste... Vänta. Fånga! Nej, det är för långt ifrån. Vänta, jag fixar det. Hej! Nu måste du bara... Hoppar vi tillbaka. Okej. Fucking fett, man. Congratulations on completing that last mission. Shall I find something troubling without the looming consequence of death? Is this even science? Där, så ska du sätta den där uppe med. Där, sätt den där. En där och sen sätt den där. Du får högt upp på den blå, den ljus, den mörkblå. Du sa där. Ja, men du ska ha den i mitten av detta. Där, ja. Okej, 1, 2, 3, okej. Nej, hej, hej, hej! Vad gör du? Hoppa in! In genom dörren! Ja. Jag vet inte om det var på tid. Här var det inte. Ja, det är denna. Känns som jag borde engagera mig för något. Vad gör du med? Nej, på en dus kommer du. Kan jag fatta vad som händer då? Okej. Okay. Så. Okej, okay. Vill du? Ja. Okej, okay, du måste skjuta den in igen. Vi ska vänta tills de har liksom... Au. Okej, okay, nej, kom tillbaka, kom tillbaka, kom tillbaka. Du hinner inte. Kom tillbaka. Okej, okay, vi måste göra samma sak. Den måste jag stå på plattan. Nej. Och räck den sen då. Så kör vi. Ja. Yeah. Jag är igenom. Jag tror du kan gå igenom nu. Här kan du.
Jag är igenom. Inte jag. Nej, jag vet. Jag tror det skulle finnas en vit sak igen så jag kunde sätta den på. Jag är tillbaka. Ah, jag vet. Vad är det? Jag tar kuben istället. Ställer vi då. Vad fick kuben? Det vi använde innan. Ja. Nej, varför tog du väck min? Ah, din jävel. Jag kommer inte se ut igen. Nej, jag vet. Eller, nej, det är ditt röv. Bara gå igenom min portal. Gå igenom min portal, du hinner inte. Alltså, måste gå igenom hela. Ja, det är så jättelångt. Jag håller med. Ta kuben. Think after that display, we should take a break from the official testing courses. Damn it. Ah, det är denna. Denna kommer jag ihåg. Du kunde flyga så högt. Så, nej, ta inte väck den. Jag flyger. Du kunde flyga så högt. Jag har en portal här, Bjarre. Va? Jag har portal här nere. Ta inte väck min, sätt din bredvid. Förstår du vad du ska göra? Ja. Okej, hoppa inte. Jag fattar inte hur du fick så gift. Kan jag inte hoppa inte ner direkt? Hoppa inte ner din... Okej, okay. Jag hoppar ner, så hoppar du ner lite efter mig. Du måste fånga den kuben i luften. Okay. Du ska fånga den kuben. Det lyckte jag. Okej, jag hoppar ner nu. Nej, jag ska hoppa ner. Nu. Ah, för det. Jag missade. Jag såg kuben och bara, nu. Nej, men det gör det så bra. Ja. Kör igen. Är du beredd då? Ja, jag är beredd. Jag hoppar ner redan nu. Nu då? Jag hoppar. Men jag visst. Ja, vi kör en till. Nej. Jag hinner inte. Inte du längre, nej. Nej. Skulle jag... Okej, jag hoppar ner nu. Och då hoppar jag också nu. Jag tror det är för tidigt. Ingen kul då. Nu hoppar den upp. Är jag med då? Det känns för Jonne, eller? Jonne?